Här i Södertälje har vi gjort de förändringarna. Först rent praktiskt har vi ändrat salladsbuffén så att eleverna börjar ta salladsbuffén. Och den är hela tiden jobbar vi strikt med säsong. Sen tar de den vegetariska köttfria rätten och sen varmrätten. Vi har tagit bort kycklingen helt och ersatt den med höna. Och vi har tagit bort det vita riset och ersatt det med korn, krossat matvete och andra ballväxter. Vårt framgångsrecept för att få med sig eleverna är för det första att vi som team i köket har kommit överens om allihopa att det här ska vi göra, det här ska vi genomföra och det här ska vi klara av. Det allra bästa tipset jag kan ge alla där ute är att skicka ut era kockar i matsalarna. Prata med eleverna, berätta varför vi gör som vi gör. Bygg relationer på det viset. Får kockarna själv en yrkesstolthet, man får prata om den maten man har lagat och man får bättre kontakt och förståelse från eleverna. Jag lovar, det är det bästa tipset. Ut i matsalen.